Ny Stranger Things säsong på fredag på Netflix. Är det meningen att vi ska där fortsätta där vart vi blev, eller? Ja, tydligen. Vem fan... Oh. Vi byter ut det mot er. Bra idé. Den är level 126. Oh god, okej, jag ger till dig en tumme upp. Oh my god. Lån. Jag trodde att jag har ingenting. Nu har jag en klubba. Jag är en gamer. Vilken du var? Kappa. Vad är det för mer liv? Jag har en klubba så om det nu kommer en över glad kompi så kan jag smäcka den med den här och sen kan jag ta den till mig själv. Var det glas till den? Det är min glas till den. Jag vill också en glas till. Så, nu har jag en massa sten. Nej, gud. Använd yxan för att få sten. Twilight, vad vill du veta? Ja, vad fint. Där, vårdusken. Sen behöver jag... Waterloo. Waterloo! Oh, jag har inte lärt mig cementpasten ännu. Som kommer ur vattnet. Okej. Ja, en typ en platt stor kackelacka typ. Ja. Ja, du sa dem tidigare. Du sa sånt tidigare idag. Kicka bild på det till mig. Oh, så det är dem. Usch. Vadå, de är inte hostila. Men allt i det här spelet är hostilt i något. Nej, sådär. Det de kan vara passiva och de kan vara sådär. Jag är snäll. Nej, och bara larvar springer omkring. Iväg om du slår dem. Ja, det gör de alltid. Det är så farligt. Jag är inte vad jag har dött någon till en fucking... kompis och jag... Nej, strickade. Så... Vad är det? Inget. Ursäkta mig här, kan jag... Jag håller på att mina här och kolla saker. Här ligger kött. Jag har den. Det här ser ju ett fint ställe ut. Jag har ju inte spelat på den här mappen alls. Så jag vet ingenting vart det här finns. Jag har hört om det. Mackan, var är du? Här. Var där var du. Vad tycker du med fågeln? Ja, du. Jag får en frilla. Ja, det är perfekt frilla. Ursäkta mig, va? Därför sa du. We are spinning right round. Enkelt stannar du. Här har du lite kött. Får vi se här. Den där ser... Ja. Fiber, okej. Kan göra det. Hur går det, Zero, by the way? Ingenting ännu. Okej. Okay. Jag ville också tämja han, men... Det gick inte. Vad är det här för en? Alltså. Här var de flygande, alltså. Visst är han fin? Jag ser... Ja, ja... Lite konstigt nog, men det ser ut som en pelikan slash något... Oh, Jesus. Du ville sen plocka upp mig? Ja. Du vet väl att det här... På min screen ser det ut att jag står på vingen. Du står på vingen? Ja. Oh.
Hur? How is that even possible? It's a good question. Kan jag hoppa av utan att dö? Ja, Sarah är här ju så... Aj. Jag är inte inne, jag har aldrig slutat på det. Nej, men varandra är medlem Zero. Men... Alla ska inte replacea mig. Men vi måste ju också... Det är med. På något sätt. På ett eller annat sätt. Alltså, jag har gått upp 28 levlar, jävlar! Jag är level 32, men jag bryr mig inte. Det bara kom upp. Jag hade inte ens märkt att vi gick så mycket levlar upp. Nu ska jag lägga min karaktär. Gratulerar. Och att du inte sen crashar. Jag märkte att när man är karaktär så alltså helt plötsligt så fryser det till. Ja. Så gjorde det förra gången. Åh, den där vill jag laga. Jag behöver kristall. Varför behöver du kristall? Vad behöver du kristall till? Nej, den här lilla saken. Vad är det för lilla sak? Jag vill inte spoila den. Nej, men du måste säga för att jag måste förklara, förstå, menar jag. Det är liksom, det är en lampa. En cute lampa. Det behöver kristaller. Jag vet inte hur en papper-maché-lampa. Det är en hand-led lantern, eller? Mm. Varför behöver en kristall? Är det för glasets skull? Jo! Såklart. No, okay. Så där ja, då har vi lämnat upp dig. Jag är level X, okej, bra. Spelar vet inte mer vad jag är för level. Jag är så hög level. Jaha. Okej. Okay. Jag är level 14. Fick sucka åt vad det. Jag kan... jag skulle vilja göra den här, men jag behöver något som heter Organic Polymer. Det har du inte gjort ändå. Ja, det är för enkelt att få ta med. Jag behöver... Ja... Requires Enigram Flare Gun. Long Neck Rifle Scope Attachment. Saker och ting, ja. Vad heter du? Det heter den. Vejo. Vad heter du? Vejo, precis. Random. Jag har vem kikat till mig. Someone liked you. Heter du? Här. Tack. Man kan lägga i metall och allting här. Bra, du gjorde en till. Men se mig på. Se mig på. Ah, ni vill ha metall. Vill ni ännu ha mera metall här? Där, varsågod. Ja, då kring det där. Tack. Men ni. Du hade inget trä. Det har jag. Vad fan hände? Vad har fjud? Fem levlar till tydligen. Ska vi sätta på oxygen. Vad är det för ljud? Hä? Zero, är det du? Nej. Ja, okej, det är ju... Jag står åt. Nej, det var du. Vad gjorde du? När man hörde ett sånt här jättefarligt ghostly skrik. Jag bara... Hä?
Jag står och äter mina bär. Ja. Men det jag gör så jag vet inte vad jag ska. Jag såg animeringen. Jag såg ett. Liksom helt seriöst. Firelights. Man får bra metall från de här också. Det kommer få. Jag trodde att jag fick någon fucking achievement för att jag tog upp den här busken. Jag var sådär, what the fuck? Man kan ju tänka så. Ja, fan vad det gjorde ont i halsen alltså. Smedi... Ja, trä behöver jag. Så, nu ser det fint ut. Nu har en zero-markering på sig. Ja, det var svårt. Eller att det finns vatten i den. Ja. Va? Vad då? Det finns minor. Det är som bubbar. Vadå, vadå? Det finns båtminer om du söker på water och sen så sista leveln. Om man kan ha vattenrelaterade grejer. Ja, ja. Ser man på. Ja. Ja, men det är trevligt. Oh. Oh my god, jag är 69. Oh my god, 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 oh my god. I'm pro. Liksom... I... Blueprint add-on. Okej. Så. Alla resurserna får till den här dumma lilla konstruktionen. Oh. Oh no. Why did you place this? För att vi... Because lols. Det är onödigt. Fuck, jag har inte. Jag ska inte ens bo här va? Nej, men jag bara skapar den bara för lols. Okej. Mm. Ja, och? No problem for me. Vi kan ju bara dismantla den. Titta, jag kan också laga en sån. Nej, ja, nej, jag rockar inte. Åh! Men det behöver kristall också. Allt behöver kristall nu för tiden. Jag behöver kristall åt nu. Oh, den här behöver bara två kristaller. Men det behöver två metall och två spark powder. Och lägga kanon. Och vara pirater. Jag vet. Man kan väl ha den här lampan, eller?